Jag tycker vi gör en skaplig match. De har inte så mycket framåt som vi är vana vid nu för tiden. Men vi har mycket boll och vi gör ändå två mål och vi får vara nöjda med att vi vinner. Är du nöjd med din egen insats idag? Nej, jag kan bättre. Jag var hade lite krampkänningar i båda låren idag, så det var lite jobbigt att spela. Men det var skönt att vi vann. Hur kommer det sig då att du känner... Jag vet inte, jag har haft lite problem med min baksida ett tag här, men det har inte varit så allvarligt, så tur att det har inte dragit upp någonting eller något sånt, så det ska vara okej. Seger i första matchen i cupen nu ändå, vad betyder det? Det är klart det betyder mycket. Vi går in för att vinna varenda match och nu har vi vunnit första, nu är det bara två kvar i cupen, så det är kul. Blev inget mål idag? Hur kommer det sig då? Lite svår match från ytterposition så att säga, men vi skapar ändå ganska mycket, men jag har inte någon jättebra läge i mål, men vi får spara det till serien eller de två kommande matcherna. Kubanerna bjöd på ett fint stöd idag, vad säger du om det? Jätteroligt, de ska vara här och vi ska vara nöjda att de är här så att säga, så det är bara roligt. Vi började bra, vi kontrollerade tempot, det kändes bra från början, vi var förberedda liksom och vi gjorde allt vi skulle göra. Gå ut och vinna matcherna, det gjorde vi. Jag tycker det dog lite grann i andra halvlek, vad beror det på tycker du? Ja, det är lite så att vi tappade mycket boll och sen detsamma med dem. Alltså, det blev inget riktigt spel och liksom, det var för många misstag. Så det blev lite att det dog lite liksom. Mycket bolltapp, bollen utanför. Så det var lite så. Ja, vad säger du om din egen insats idag då? Den var helt okej. Alltså det var inget speciellt. Jag har gjort bättre matcher. Jag ska försöka förbättra till nästa match. Falkenberg väntar nästa match på lördag. Vad tror du om det? Det blir en bra match tror jag. De vann ju mot Häcken vad jag vet. Så det kommer bli en tuff match. Men vi har hemmaplan och liksom vi ska försöka vinna den matchen. Hur känns det att tävlingssäsongen äntligen är igång då? Det känns riktigt skönt faktiskt. Det är något vi har sett fram emot och det är det vi har tränat för. Så det känns bra.